Tillbaka till er på kanalen och i dagens video så är det en duo med mig och Frolle. Det var på en stream för väldigt, väldigt länge sedan. Det var innan birthday och så vidare. Och det är en fail i slutet. Det blir lite shaky i slutet när det egentligen inte ska vara det. Så jag hoppas att ni kollar på hela den här videon och skriv vad ni tycker i kommentarerna om det Frolle gjorde faktiskt. Var det bra eller var det dåligt? Enligt mig så var det väldigt dåligt för att det inte gick så bra för honom helt enkelt. Men droppa en senare sub, droppa en like också på videon så syns vi i nästa. Ha det bra, hejdå! Det är palmerna bor, det stämmer bra. Aha. Nu, ska vi köra våra hus till vänster eller? Ja. Tar du längst bort det? Kanske nej. Inte når. Nej. Ja, jag skulle säga det, jag droppar nog lite kort. Vi landar nog på samma ställe tror jag. Ja. Jag är lite bakom dig! Jag kan landa mitten grå också, jag ser någonting. Ja men kör det, kör det. Det är två shotguns där nere. Nja, det är där. Nej, någon stor för dig. Nej. Jaha. Men det var... typ lite så. Bra. Har en tjorre och grejer. Nice. Inigan också, stopp. Nice, nice. Ska vi se, bra. Jag har dubbla tjorre och en AR i alla fall. Men Frolle, dubbelshotgun funkar ju inte längre. Jo då. Tills man inte har något, tills man har ett annat vapen går det jättebra. Ja, en hunting, noise. Ja, jag kommer bort till dig om organiserar vi oss. Zapp. Men det var ingen shotgun. Eller kista heter det. Zap, zap, zibri zap. Här då, hjälper jag. Här har vi kista. Oj! Har du någon minis över det? Nej, tog en stor. Oh, varför är jag också stor? Det är ju mer folk här i alla fall. Yes. Så är det ju. Fortsätter luta en stund till tycker jag. Ja. Tänker du lugnt så du bara chilla. Jag känner också det. Ingen idé att stressa. Ah, lägg av, Olof. Ja, alltså. Det vet jag inte, Olle. Kommer här och vill vara med. Ja, mycket trevligt skulle jag vilja få. Men det... Vill vara med? Vill du inte? Nej, okej. Okay. Vadå? I vår inspelning. Jaha, mitt i videon. Oh, ja, gud ja. Färg, ja, det beror ju på hur det går, kan vi säga. Så prata inte om någon kvadrat, så att säga. Nej. Oj. Ett medkit. Fint. Ja, det vet jag inte om jag behöver. Ja, men det är fint. Okej. Okay. Det gillas. Undra. Nej, det var inte jag. Ja, där ser du rakt på. West, han hoppade. Rakt på. West, okej. Okay. Ge mig lite tid så får jag förklara. Ja, han hoppade upp där. Ja, där. Jag ser han mitt på gatan. Right. Man, ingen dörr här. En till. Han är där på gatan nu. Och... ah, ett skott, Frolle. Ett skott. Ja, det är en sån där. Racka bajsare. Han tror han vägen. Nu är det så. Vi... du... nej, det var Rift. Rift. Ah. Där. De är där i luften va? Ska vi tagga dem? Hunting rifle! Nej! Nej! Ja, det är där. Nu har han high ground. Den andra killen är fortfarande i luften, Jonk. Jag vet. Nej! Nej, inte ett skott. Han andra är uppe på kullen. Ja, jag vet. Han tog rift igen. Han träffar 20. Nice. Nej, nej, nej. Ah. Jätt. Jätt! De har byggt en bas. Hej, de skjuter mot mig. Skjuter ner bas. Det är de som skjuter, va? Ja. Oh, vänta, de bygger farligt, Jonk. Gör de, jag är inte där. Jag ser inte det längre. Kom igen, ramla ner, ramla ner. Ja! Han gjorde det. Ja, men han bara 14 bara. Han ju resetta sin. Nej, han duckar precis där uppe. Driver du? Ja, är det du som spammar, eller vad är det? Ja, det är jag.
Jag går upp på hotelltaket. Ja, han ramlar ner. Nej, han kastar C4 ner. Hur fick han träffa mig där? Ja. Jag ska ta ett par minier så här, jag ska upp på taket. Ja, gör det. Jag är på andra sidan av hotellet. Det är lugnt. Det är lugnt. Explosives? Nej. Saperino Deluxe. Han duckar precis när jag ska skjuta med hunting på honom. Ja, snyggt. Han ramlar ner. Båda två där nere. Kom igen, rasar och lagga deras golv. Han har ju lite aim. Ah! Ingen ammo kvar. Ah, jag fick en träff på en shield. Ska vi ta en bil och jaga? Ja visst, det är en stor shield där borta. Gör det. Ah, det var synd. Ja, det var synd. Men det var inte menat att det skulle hända riktigt heller kanske. Nej. Det var långa vägar och... Ja. De var ju taggade sig in i bomben dock. Ja, flera gånger, men de hann hila upp. Ja, det finns loot kvar här då. Ja, vi måste ju inte dra det. Nej, vi lootar upp det. Ja, jag hittar minis här. Fyra granadas eller minis definitivt. Jag har minis på mig också. Du kan droppa, ska jag ta och hämta minis. Här, ja. Här var det en blå AR. Jag droppar en grön AR om du vill ha. Ja, men det har vi en. Så det är Finne Magnus. Okej. Men minis ligger och luktar där på... Innanför till vänster nu, eller? Ja. Rakt fram där. För... Där, ja. Ja, gud det. Har du bil? Nå, no, inte än. Nej, jag springer mot den. Grön SMG för 200 metall. Nej, jag har en grön Silence. Den får du. Det var. Jaha. Har du bil eller drog du ett rift? Nej, jag springer bara. Det var någon som tog en rift som jag hörde, men det var inte... Ja, jag har en rift här till höger, jag tar den. Är det? Det var en tidigare stor rift. Där flyger han. Det kan ha varit dem. Ja, det är de. Garanterat. Ja, men då drar jag olika håll. Syns vi där borta sen. En är bakom mig nu. Okej. Okay. En är vid det här typ... Ja, åsen där. Vänta, en riftar igen. Bakom mig. Typ. Det känns som att de försöker styra runt typ. Det lite. Och en tror jag är nere vid oasen här. Jag tror det var han som riftade en, tror jag. Ja, okej. Okay. Ja, för det är, ja, jag ser det. För det är en båda två är på hotelltaket. Ja, har du rift? Du har en rift bakom dig så kan vi pusha efter. Här nere vid oasen, det är den han tog. Båda två är på hotellrummet. Hotellrummet, hotellet. Hotelltaket. Ja. Ska vi det gamla highground, eller? Ja, det kan vi göra. Eller börjar bli tajt med stormen. Det är nog ingen fara. Jag vet inte om de hade koll på oss, jag har ingen aning. Locken. Fint. Fick den andra. Kobe, jaha, okej. De hade suttit ut en trap där också. Jag springer över nu. Det finns en bil tidigare, såg jag. Oh, den här YOLO-pushen, ja. Det är lugnt. Ingen har koll på oss. Nej, det blir bra. Akta, det är en trap här. Det är en trap här nu från den. Ja, då. Jag sönder den, satt. Hade du velat ta? Tycker jag. SMG ny, men tycker inte. Nej, jag kör med den här. Jag gillar den här. Mm. Nu ska vi kunna ta oss ner också. Här är det. Skulle jag vilja påstå i Norden snabbaste vägen. Här. Där. Oh, en skarv också. Oh, här är lite lugnt. Heavyn, den vill jag ha. Kör Heavyn nu. Då, jag såg en bil tidigare. Vart såg jag den någonstans? Jag provar här borta. Det var en Loitan Cast. Ja, gör det. Jag hämtar bil så kan det. Taxi komma. Så. Vart är den här inne? Jaha. Här är jag uppe på taket och ränner. Bil, så, where you at? Nice. Här har vi den. Så. Taxi driver, Mr. Uber. Kom igen. Ja. Kom
Yeah, also gonna pick another cast here, and then I'm ready to go. Eller, fine. Innan man har lärt sig på ett iPhone, alltså, hur det är allting. Ja, men Frolle, stormen är på väg. Ja gud, ja, jag kommer. Skynda dig för fan. Ja, här är jag ju. Ta ett varv till så hoppar jag på. Och sapp vi iväg. Är du redo? Rakt över ska vi. Nej, vi kommer bara krocka. Tjur. Ja, det här är en riktig slalom. Det är vart det är folk då. Vi har en rift där uppe om vi vill, men... Ah. Vi är ändå i cirkeln. Det är där vi är. Det är dropp här. Precis utanför. Kan du kista den? Japp. Drumgun här. Nej, jag sa den själv. Alltså, vad kan det vara folk? De har ju haft en redig fight till. Jag skjuter det här droppet bara. Ja, det kommer en bil bort ifrån Lonely Lodge typ, mot containerna. Den är långt bort. Den syns inte ens nu. Någonting legendary där. Raupau. Jag tänkte jakthornet norr. Bingo, skrrr. Jag kommer efter. Det är säkert vad folk var i retail om. Det tror jag med. Dual pistols här om du vill ha. Jag skippar den nu. Okej. Okay. Why did we not take the rift? Jag vet inte, vi är innanför zonen nu i varje fall. De körde här uppe på nästa kulle typ. Till vänster eller? Nej, rakt fram till huvudet. Men de verkar inte vara uppe vid huvudet så. Okej, ja. Jag undrar om vi behöver hålla koll från retailer. Det kommer folk från retail, kundvagn. Right. Det är två ossis, jag langar nade som kommer smälla av dem på mitten typ. Bra, Jonk. Where is his friend? There he is. Ja, du kommer få båda. Det ligger medkit här till dig. Du höll dem tidigare, tror jag. Hur vann de retail? Jag tror de kom dit efter ett tag. Så. Det enda de ville var vara med och leka. Men det fick de inte. Nej, du ville annat. Herregud. Har du SMG förresten? Ja. Här, ta det här. Du kör utan alltså? Jag kör drumgun, såhär. Tyvärr kan jag inte erbjuda några kulor tillbaks, men... Det är helt okej, okay. Här är min... Nej. Det är droppet... Det är smattare nerifrån. Japp, de är inget bra tror jag. Nej. Med jag skadar en med... Antingen. Snyggt. Jag pushar. Gör det. Jag uppehåller dem bara. Jag failade. De har nog resetat, eller... Akta den där bara. Nej! Du kan inte en kula träffa. Så, tack! Jag ramlade ner. Sinnet att jag har missat många kulor. Cirkeln. Hinner du med att lita? Då står vi den, snabbt. Såja, Frolle 3 kvar. Bra. Vad sa du? Jaha du, det var inte för dig. Jag har en launchpad. Ja. Vad ska vi upp till huvudet typ? Nu ska vi till... Ja, varför inte? Vi går upp dit. Ja. Är de där var verkligen inte duktiga, de där två. Nope. Alltså jag kunde stå, jag fick tagga han med 5 AR-kulor tror jag, innan han insåg, jag blir nog träffad. Jag missade jätteenkel hunting då. Alltså jag menar, jag har någon känsla att någon är kvar typ retail-hållet.
Men vi går upp och kollar. Okej, Trolleman, snyggt byggt. Akta riften. Jag passar mig på. Om du inte C4 till dig där om du är sugen. Ja, ah, jag har inte plats tyvärr. Ja. Vi har zon. Ja, men jag har inga motståndare kvar. Nej. Dåligt med det. Jag har Legendary Rocket också bara. Den är fin. Det är jättemycket material. Och kolla om det är Lodgehuset, är de? Tror du? Ja. Där. Höj! Ingen sniper, så jag tänker jag... Nej, åh, jag glitt ner. Åh, shit. De är fett bra, de här huvudena alltså. Ja, men material tänker du. Han står och pikar, tror jag. Det var två stycken, va? Nej, jag har bara sett en än så länge. Det kan ha mycket möjligt att vara två, ja. Vad händer med min... kvar där, eller? Ja. Gick inte... Va? Vad händer med min rocket? Ja, där nu. Var det laggat med? Det sprängdes liksom aldrig. Jag försöker bara se ifall jag ser någon solo rider någonstans. Men då lär de vara... Det lär vara två där, ja. De måste ju röra skott från höger, eller? Men jag hörde ingenting. Ja, en ute vid träden till höger, typ framför höga tornet. Right. Vi får se om jag kan få peak på han. Jag går tillbaks till min bas. Jag tror det är en Aussie Rider. Vi ser vart han har byggt honom. Jag langar på honom. Fint, det är synd. Alltså jag skulle vilja ha en sniper nu så hade det varit Zapperino Deluxe alltså på dem. Ja, han är mer i mitten av skogen nu, så att han har byggt upp en ramp. Två stycken är där. Ja, där jag ser. Jag skadade honom med hunting. Ja, jag träffade, jag taggade han två gånger också. Han kan inte ha mycket HP kvar. Du, vi chillar bara, de måste ju in. Ja, jag känner, jag vill ha en win nu, så jag orkar inte. Men det finns ingen anledning, vi chillar bara, så. Nu langar han rocket. Jag langar mot dem också. En av skin. En fortfarande vid Lonely Lodge-huset. Ja, det är där. Klubbar ute till vänster. Ja. HS på honom. Eller ja, det vet jag inte om det var kiträpp. Ytterligare träff. Han är weak. Du borde ha han med den där. Ja. Close. Han är i zonen. Jag prickar inte ett enda skott på han. Jag prickar han igen. Han är jätteweak, Jonk. De andra vet jag inte riktigt vart de pushar just nu. De borde komma genom skogen ner till höger där. Ja, nere till höger är de. Jag tror... Ja, din kille, där kommer din kille. Båda är taggade lite grann. Den andra killen är nedanför vårt berg nu, tror jag. Ja, jag har taggat båda men de har kill kvar. Han satte traps och grejer nere. Jag skadar dem, de vid dig. Hur var inte det där en träff till? Akta, en kille kan pusha oss i ryggen också. Ja, jag går dit. Finisha bara. Vart är eventuella ryggkliar någonstans? Är det på backen var han? Yes. Är det han som har byggt det här taket menar du? Ja, det där är massa stenskiten. Någonstans. Ja, men du har inte fått båda där borta va? Nej. Jag ser han nu, andra. Jag undrar om han andra har rört. Han är ute i... Nej, han dör i stormen! Nej, han kommer inte göra! Nej... det... Jag såg han failade så mycket. Den andra, jag ser han här. Vart är han? Åh! Hans trap där. Nej, hans trap håller. Jag ser. Det var som launchpad här. Trolleman. Nej, du driver på det.
Men jag, det gick inte. Du har ju hans enkel. Det är inte det. Jo, dör vi nu, då är det helt finnes. Då slutar jag med Fortnite och börjar spela Roblox eller något. Det är... helt sjukt att han... han har sköt ner mig precis. Ja, det var bara dåligt. Du sitter ner dig själv bara. Ja, det är den alltså. Nej! Vart var han? Vet inte. Jag säger det från fan! Det är inte självklart det här. Jo då, Johan. Och det är din video också. Han har bokstavligen inget mer skjut. Ja, Jonk. C4 bakom dig förresten. Ja, men det är lite långt. Vid gubben. Vid gubben. Spring. Då är han ju tack och hej. Just det, då är ju Rocket också. Inga Rockets kvar. Jaha. Fel trappa. Ja. Ah. Vänta. Fint. Fint. Alltså, hur ska han komma upp härifrån egentligen? Han vill ju skjuta ner dig, så är det ju. Kompis, du kommer dö nu. Sapp! Där yes, har vi vinsten! Eller? Yeah! Nej, eller? Där ja! Jag blev lite rädd där eftersom du dog där. Man vet aldrig vad som händer. Åh, vi vann i varje fall! Yeah. Let's go!